små juveler. Nu är jag tillbaka med en ny storytime. En riktigt sån här liten läskig en också. Eller jag tyckte det var läskigt att genomleva det. Jag satt ute med min mobiltelefon på vår kära lilla bänk och skulle varva ner. Men så började de i grannhuset att röka på sin balkong och det började blåsa ner på lilla Moa. Så jag flyttade på mig bakom några buskar och sånt, så jag syntes inte så tydligt från det huset. När jag tittade upp så såg jag 4 mystiska skuggor som strök upp efter husväggen. Det var ganska spooky. Dessa 4 skuggor viskade istället för att prata högt som ungdomar som är ute på kvällen brukar göra. De brukar minsann låta det var så kul, och så säger de så, han bara och hon bara och sen bara tja. Men de här skuggorna lät. Det tyckte jag var mystiskt. Så jag vek sakta ihop min mobiltelefon så att den inte skulle lysa och jag skulle bli avslöjad. För då hade det säkert blivit att titta, där sitter en tjej, vi går och mördar henne. Så jag andades väldigt tyst. Sen lät det till i någon av balkongen eller något fönster. Då sprang 3 av de där skuggorna därifrån och en blev kvar. Det tyckte jag var ännu mer mystiskt, så mitt hjärta började banka ännu mer så här. Och jag blev rädd. Efter ett tag så kom de andra 3 skuggorna tillbaka, så nu var de 4 viskande skuggor där igen. Då blev jag ännu räddare. Och de fokuserade på att vara kring samma område under en av grannarnas balkonger. Återigen blev de spukta av något. Och 3 sprang därifrån. En skugga var väldigt kvar och började röra sig mot där jag satt. Och mitt hjärta bankade så att jag kunde höra det. Så kom de andra 3 skuggorna tillbaka igen. Så nu var de 4 och under den här balkongen. Jag hade nycklarna i min jackficka och jag tänkte dra upp dem och springer till min dörr, så låter det klick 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 så och pang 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 när jag springer dit. Så jag tänkte det är bäst att göra det försiktigt. Så jag stack ner handen i fickan och liksom letade åt rätt nyckel inuti fickan. Så jag tog ett fast grepp om den stora nyckeln. Sen slet jag upp den ur fickan så tyst jag bara kunde. Och gick och låste upp dörren och gick in och tog hissen upp och in i Issis rum och tittade ner ut genom hennes fönster ner på de där skuggorna. Och hon bara, lever du? Jag trodde att de hade tagit dig för jag såg dem genom fönstret. Vi är bombsäkra på att de har en droggömma där. Och det kändes inte riktigt bra. Så vi ringde polisen. Polisen kom. Och det såg ut som värsta datorspelet så här när de går runt med en ficklampa, vet ni, och lyser. Och så sen ska man akta sig för den där ficklampan. Precis så såg det ut. Men vad tror ni att han gjorde? Han lös under fel balkonger. Han lös under alla balkonger utom just den de hade stått vid. Jag tar på mig skulden för det. För jag visste inte riktigt vilken balkong jag skulle säga till polisen när jag ringde. Han bara, är det uppgång A, uppgång B, uppgång C, uppgång D? Jag bara, C, sa jag. Sen, när jag tänker efter, så var det nog A. För husen är spegelvända när de står mot varandra så där, så att det blev helt fel. Jag tänkte inte alls. De ringde upp mig på min mobiltelefon igen. Men den var tydligen på någon sorts fabriksinställning som blockerade alla sådana privata samtal. Så några sekunder senare fick jag ett sms i min telefon. Bara bling! Det fick jag minsann. Och där stod det att 4 samtal har blockerats. Jag bara, 4 samtal har blockerats. Det är ju klart att det är polisen som är ner och går med sin lilla söta ficklampa som har ringt till lilla mig. Nej, nu tror polisen att vi har busringt. Nu tror han säkert att vi är världens 40-sar som bara, den är som går där nere bredvid grannarna. Vi tror att det är en tjuv. Det var liksom inte så det var.
Det var fyra skuggor som viskade och grävde under någon annans balkong. Jag menar, då ringer man polisen. I alla fall fick vi panik. Så vi tog på oss kläderna. De blev aviga, men det spelar ingen roll för vi hade så bråttom. Ilade ner till polisen och vi såg polisbilen. Den var på väg därifrån nu. Så vi sprang emot den. Och vi var så nära så vi hade kunnat ta på polisbilen. Bokstavligt talat, ta på polisbilen. Men han körde ändå därifrån. För han var ju där och letade efter fyra mörkklädda skuggor som viskade. Och där kom vi, två helt klädda, skrikande, vad man nu ska kalla oss för. Inga skuggor, inga svarta, inga viskande, nej, precis motsatta var vi ju. Så han letade ju inte efter oss. Så han körde. Så nu tror de att vi har busringt och någon eller några kan ha placerat en bomb under våran grannes balkong. Så en vacker dag, pang, boom, grannens bomb exploderade. Och vi dog. Så den här kanalen upphör. Det är så ledsamt så det är inte klokt. Vi tyckte i alla fall det var fett roligt medan det pågick. Det var väldigt spännande. Läskigt men spännande. Ungefär som Insane på Gröna Lund. Varför alltid köerna mer läskiga? Ja. Jag hoppas ni gillade den här storytimen, att ni lärde er något av det. Har ni ringt polisen, se till att ni inte har blockerade samtal på förslaget på er telefon. Så att ni kan svara när de ringer. Det kommer ju att komma en tävling på Instagram, så glöm inte att adda oss på Insta. Kika in Facebook också, för där hade vi redan nämnt tävlingen. Ha nu en underbart bra dag, så ses vi i någon annan video. Adios!